Åh, ursäkta mig. Välkomna hit till julkalendern 2011 och sosse.tv. Vi som sitter där, ja, det är Nisse. Så är det Roffe. Och jag sitter där och rotar lite grann när julklapparna är så, för idag är lite speciell julklapp, Nisse, va? Ja. Vem ska få det idag? Det är SJ. SJ? Ja, SJ på tapeten igen. SJ är alltid på tapeten. Okej, okay. Vad får de idag för någonting, Nisse? Idag får de en hel tågvagn ingenjörer. Men genom åren har man alltid hört talas om att det snöar för mycket i Sverige. Att SJ klarar inte av det. Men nu verkar det som att det snöar även på sommaren. För nu står även tågen stilla när det inte snöar. Och då kan det inte, då måste det komma någon teknisk person som löser SJs problem. Och då tycks det en hel tågvagn ingenjörer. Ja, det var ingen dum julklapp egentligen. Ja. Då sätter man den sista vagnen, ja, sista vagnen i tågsättet. Absolut. Så SJ, varsågod, en hel vagn full med tekniska ingenjörer som följer med varje tåg så att det inte stoppar på vägen. God jul, SJ.